Hej allesammans! Jag heter Evelina Wahlqvist och jag vill hälsa hjärtligt välkomna till Riksutställningars seminarium Vilken styrning krävs för ökad mångfald? Vi på Riksutställningar är glada att göra det här i samarrangemang med Riksförbundet Sveriges museer. Och vi är glada att se så många här intresserar sig för dessa frågor. Och jag vill också hälsa välkomna alla som sitter hemma och tittar på det här via videolänk. Lite praktiskt tänkte jag börja med. Vi har en hashtag idag för er som vill twittra dyligt. Och den heter Vad krävs? Hashtag Vad krävs? Vi kan se den här bakom också. Oh, sorry, we just paved the way for it. Förhoppningsvis kan vi se den. Vad krävs? Thank you. En annan praktisk detalj om detta seminarium är att vi kommer att tala svenska med inslag av engelska eftersom vi också har en engelsk gäst idag. Vi vill beklaga att vi tyvärr inte har en teckentolk på plats som vi först hade utlovat. Hon fick förhinder i sista sekund. Och så vill jag passa på att nämna att det här seminariet är knappt en timme långt och vi använder de sista ungefär 10 minuterna för frågor och kommentarer från publiken. Och då kommer vi ha en mikrofon som går runt för ljudupptagningens skull och då får ni gärna presentera er med vad ni heter och var ni kommer ifrån. Ja, till innehållet. Vilken styrning krävs för ökad mångfald heter ju detta seminarium. Och vi på Riksutställningar har senaste tiden jobbat mycket med mångfaldsfrågor. Och det beror delvis på att vi fick inför 2014 två regeringsuppdrag fokuserade på mångfald generellt i museisektorn och HBTQ-perspektiv specifikt i museum- och utställningssektor. Och rapporterna som blev resultatet av de här utredningarna har rönt stor uppmärksamhet inom svensk museisektor och det är vi glada för. Och det känns viktigt för oss att ta det här arbetet vidare därför och det förklarar också temat och ämnet för seminariet idag. När vi marknadsförde det här seminariet så fick vi frågan, vad då mångfald? Vad menar ni med mångfald? Menar ni etnicitet eller något annat? Och det är såklart en väldigt bra fråga. På Riksutställningar väljer vi att jobba med en vid definition av begreppet mångfald. Och då först och främst då utgår vi från de 7 diskrimineringsgrunder som vi har i svensk lag. Och det är alltså kön. Det är könsidentitet eller könsuttryck. Det är etnisk tillhörighet. Religion och annan trosuppfattning, funktionsnedsättning, sexuell läggning och ålder. Men det finns såklart flera aspekter att ta hänsyn till när man pratar om mångfald. Och jag tror att det ofta är sammanhanget, specifika möjligheter eller problematik på en plats en viss tid som avgör vilka aspekter man jobbar mest med för tillfället här och nu. Jag kommer också fråga våra deltagare vilka aspekter av mångfald som de jobbar specifikt med. Men jag ska börja med att introducera våra kloka, inspirerande och mycket erfarna deltagare i den här panelen som jag är väldigt glad vill vara med oss idag. Och först och främst så har vi Deborah Williams. I'd like to welcome you to Visby in Sweden. Thank you. Thank you very much. Deborah Williams is currently transitioning to become diversity manager at the British Film Institute. But you have spent some 4 years as senior officer of equality and diversity at the Arts Council England. Yes. At the Arts Council England, which different aspects of diversity are you focusing on in your work? We focus on disability, on ethnicity, and on gender. So they're the areas that we have the most data on and that we are focusing most of our work on at the moment. Thank you. And please tell us a few words about Arts Council England. What kind of organization or institution is that? Oh, so strange. It is the core funder for all arts across England only. So we fund theatre, dance, literature, music,
combined arts, so circus, outdoor arts, and some community work as well. And we look after museums and libraries as well. So we fund the core arts infrastructure across England, and but only England. But still a big work. Yeah, still a lot to do, yes. Thank you. Nästa person upp, Kicki Blom, varmt välkommen. Tack snälla. Du kommer för VVS, från VVS-företagen, du är kommunikationschef. Yep. Du kan få börja med att översätta VVS för oss som är i kultursektorn och inte har stenkoll och berätta lite om vad VVS-företagen är för. Jag känner mig ju lite som en udda fågel i de här sällskapen, men det är jättekul att få vara inbjuden. Jag representerar ju näringslivet och vår syn på mångfald. VVS, värme, ventilation, sanitet. Det är en del, jag är inom Svenskt Näringsliv i bygg- och installationssektorn. Så att det är ganska mycket tuffa frågor vi får hålla på med just vad gäller mångfald. Mm. Ja. Tack. Och man, i ert, jag ska säga att ni har en ny storsatsning på mångfaldsfrågor inom VVS-företagen. Mm. Vilka aspekter av mångfald är det som ni prioriterar framför allt? Alltså vi utgår ju också från diskrimineringsgrunderna, men framförallt genus med tanke på att vi inte ens har 1% kvinnor i min bransch. Så, men även etnicitet. Så vi har lite att jobba med. Kan bara bli bättre faktiskt. Härligt. Mm. Vi kommer vidare in på det. Nu vill jag presentera Maria Jansén. Hjärtligt välkommen. Tack. Maria Jansén är delvis chef och överintendent för Historiska museet. Och så är du här idag också i egenskap av ordförande för RSM, Riksförbundet Sveriges museer. Just det, stämmer bra. Ja. Vill du berätta lite för de som inte vet vad Riksförbundet Sveriges museer är för någonting? Och kanske lite om historiska också om du vill. Ja, jag kan börja med det som går fortast då, nämligen Statens historiska museer som jag är på, där Historiska museet där ingår. Ja. Och där vi också bland annat har en stor uppdragsarkeologisk verksamhet. Men som ordförande i Sveriges museer så är ju Sveriges museer en medlemsorganisation, en branschorganisation för de museer som finns i Sverige och som har som uppdrag att stödja och främja museiarbetet i landet. Vi är ju, det är ju en viktig, vi ska komma ihåg att Sveriges museer är väldigt viktiga kulturinstitutioner. Vi har lockar till oss inte mindre än 18 miljoner besök varje år, vilket är ungefär lika mycket som biobesöken kan man säga. Och där vi, jag kommer att jobba med de här frågorna framöver. Mm. När vi pratar om mångfald inom museisektorn, vilka aspekter av mångfald är det vi pratar om då framförallt? Det beror lite på om man tittar bakåt, men så som vi försöker jobba framåt nu för Riksförbundet så är det att titta på de diskrimineringsgrunder som vi har och eventuellt ytterligare om det finns behov av det. Och också i det framtidsdokument som förbundet presenterade här tidigare i vår så är det här en av de prioriterade frågorna som vi kommer att välja ut och jobba särskilt med framåt. Mm. Tack. Ja. Med de här deltagarna så märker vi har en spännande diskussion och intressant information att ta del av framöver närmaste stunden. När man jobbar med mångfald så behöver man ju ofta jobba väldigt mycket här och nu, väldigt lokalt med det man har framför sig. Men vi försöker ju, som ni märker också idag, lyfta den här diskussionen till en branschnivå eller sektornivå med tanke på våra representanter här. Och det vi är lite nyfikna på att utröna under det här seminariet är om tydligt ledarskap, styrning, tydlig målsättning och uppföljning faktiskt kan förändra en hel bransch eller sektor i sitt mångfaldsarbete och långsiktiga förändringsarbete. Ja, yeah, I would like to start with you, Deborah. Working for, or having been working for the Arts Council England and the big funding that you're operating for the cultural institutions of England. Yeah. You have a good experience of working with diversity within the model of funding, and especially during the last year, during the last year when you have enhanced your work even more. Would you like to tell us about how you're working with integrating diversity? I will try my best. You. I have 8 minutes, so if I speak too fast, please slow me down and forgive me for not having Swedish. I do apologize.
So I think the main thing that to say is we have legislation in England, the Equality Act of 2010, which meant that as a public organisation, as a publicly funded organisation, we had to make a commitment and find a way to make a commitment to ensuring that equality and diversity was represented in the arts and cultural sector. And alongside that, in 2010, the same year, we published our 10-year strategy for achieving great art and culture for everyone. So the two sort of came together at a moment in time, and that's sort of been the basis for trying to look at how using the funding system that we have, the subsidized system, in austere times, when there is less money and less opportunity, in theory, to make sure that everybody is represented, as many people as possible, which is what the everyone is about in our strategy for 10 years. So some of that was about putting things in place at the very beginning, and we're sort of halfway through looking at that now, and we're in the process organizationally of seeing what has happened over the past 5 years. But it became clear as we were looking at things about 18 months ago that the representation that we were looking for wasn't there. There wasn't diversity in the work presented. There wasn't diversity in the workforce of the arts and cultural organizations we funded. There was a lack of diversity in perspectives and voices on our stages and in our galleries. So alongside that, there was external pressure. There was a moment where everybody started talking about diversity. Famous people, which is always the dread, started mentioning it. Politicians, which is the even bigger dread, started mentioning it and started thinking about diversity as something that was important to them. And we couldn't pretend that it wasn't happening. So we tried to look at a mechanism and creating mechanisms that did represent everyone, but because some of the organizations we fund are great big institutions like the Royal National Theatre or the Royal Opera House or the English National Ballet, alongside smaller organizations who are three people in a room somewhere in the outskirts of London or in the north of England, we had to find something that worked for everybody. And that structure for us was looking at the application process. We had a moment where everybody who was funded by us on a long-term basis had to make a new application. Okay. And as part of that application, we decided that diversity was going to be a key. Now, diversity isn't, for a long time it had been, you know, people thought diversity was just about race and around the color of your skin and that sort of representation, but we started with a definition of diversity, which it's evolved over time, but a definition, and that definition was very much about representing 21st century England. Okay. And around representing the world around you as you see it. So it wasn't about us telling people what diversity was, it was about us asking people to explain what diversity meant to them in relation to the work they created, to the communities within which they inhabited. And that gave us a better picture of who was doing what and where things were. I think the other thing we did was making it a priority, okay, which is a simple thing, but it's a really important thing. How did you make it a priority explicitly? We have a chair of our organization who who used to work in broadcast and media, and he explicitly said he wanted that was important to him. So we make it work. Which I think is sort of the way policy and policy creation works, is that you make something work when someone says this is a priority. So you tell people, we told the sector that this was something that we were going to be looking at. We expected it from them, and on the whole, they came back and gave us a better understanding, their own stories, their own narratives of what their diversity meant to them. It sounds like a good combination of explicit leadership, but also a lot of listening to the sector itself. Yeah, and also remembering that you are there, it's public money. So ultimately, whilst it is called funding and it's subsidy, it is still public money, and the public is diverse. So if everybody went to a theatre or a gallery or a museum or to a library and expects to see themselves, we have to have an understanding of managing that expectation
positively and if there are negative responses to that. So all the way through, keep talking to the sector and keep being transparent about what it is you're doing. And around some of this, we're changing the ways that we had worked historically with organisations. So also continuing to have a dialogue with them, always talking and moving it away from being a negative, a deficit thing that had to be done because there was a piece of law or some legislation, to something that was really positive. So our policy and our approach is called the Creative Case for Diversity. And that is about, at the heart of creativity is diversity. And that's the best sort of work that you're going to see, you're going to present, you're going to create, you're going to collaborate on, you're going to distribute. And that became our narrative for understanding and talking to the sector. I think encouraging people to set goals that are appropriate for them, not goals that we anticipate, was also a part of the process. And at the same time, you know, setting goals is nice, but you have to have a way of monitoring and measuring that. And how do you do that? So we do it in stages. It is an iterative process. So at the moment, people have ratings, which sort of says, based on what you wrote on paper, you said for the next year you were going to be delivering this. Okay. So literally yesterday when I was in London, I started the process with the executive of the organisation, looking at how we are now going to monitor the first year. So what it is, you know, it is literally, we said we would create these sorts of pieces, this sort of work, and reach this sort of audience. Have they done it? Mm. A year down the line, where is the evidence to say that you've done it? What sort of conversations have you been having? What sort of work has been presented? Who are you talking to? Who are you collaborating with? And keeping it quite simple and quite flexible, again, because we have so many organizations that we work with in differing sizes. Yeah. So the expectation of somebody who is large, who has 1,000 staff, will be different to the expectation of somebody who has, you know, 5 staff and presents 1 show a year. Yeah, I can imagine. So if they have a hard time living up to their own goals or meeting their own goals, do you have advisory sessions with them? Yeah, help again, them further? Again, that was, you know, I mean, it's also a long-term process. So, you know, we are at the beginning of the first year of this. Yeah. So they will have 3 opportunities to continually say, you know, and if at the first year you set some quite low targets and you hit them, or some quite low goals and you've achieved them, then actually they will be encouraged to grow the second year and vice versa. Okay, so 3 years, 3 opportunities, and then they have to apply for money again. The funding process starts all over again. And then it matters how they have reached their own goals. Yeah, how goals have been achieved, how people have represented diversity, how they have worked as part of a group. You know, the organisations that are funded on a regular basis are about 670 organisations across England. Mm. The idea is that they are a leadership group. Mm. So there will be people in there who are leading, and there will be people in there who need to learn. So understanding where people are on their own journeys is also important. But one of the key things will be looking at, you know, along with everything else, along with how they've delivered in terms of risk and financial risk and governance and all the other things that you look at when you're funding an organisation, right, diversity will be a key part of that and a part of the considerations of how we want to invest. Well, the Arts Council wishes to invest, because I won't be there anymore, but the Arts Council wishes to invest in the next 3 years. Wonderful. How do you have any feedback so far from the different organisations that... It's mostly been good, which is surprising, because I think of the approach that we've taken, which has been to have good and strong leadership from the executive of the organisation, right? But also to be constantly in conversation with the sector. I think that's, you know, that's the second thing. And the third thing I would say is, we didn't just say to the sector, as the arts were funding, oh, you all have to do this and we're just going to sit back. We were also challenging ourselves to look at ourselves. So the processes we have in place. So one of the things that we do, which has sort of been my key thing for the last year, is looking at the other money that we have to invest, which is again lottery funding, is looking at equality and diversity around that. Mm. So internally, creating a process which says every policy, program, activity that is new, that is created, or we would like to continue, we have a look at it and look at the implications for equality and diversity, positive and negative.
and we all of that is recorded, and all of that hopefully towards the end of this year will be shared. We're about to start looking at that and going, now how do we evaluate that and how do we monitor that, because a lot of those funds are long, very long term, 3 or 5 year funding, and that's around, you know, technology, creative media, digital, touring, community working, everything that we cover for us as well as for the sector, we're looking at this in terms of equality and diversity. Mm. And, you know, the positive feedback has been actually, it's encouraged me to think differently about who I work with. It's encouraged people to think differently about how they approach their work, in particular how they approach programming, in particular how they look at, you know, we're just beginning with museums to look at how they look at collections and how you explore other histories within museums and within collections, which can be complex and difficult, right, as opposed to creating new work. Yeah, that's so interesting. We are looking very much forward to follow how your model works, and yeah, keep us updated. I will. And also from your new work as diversity manager at that's a different film conversation. Film. Another time, maybe next year. thank you so thank much. You. Maria, jag undrar, har du några tankar nu efter att ha lyssnat på Debra? Det sista Debra nämnde här med de många olika historierna vi ska kunna berätta på museerna är ju naturligtvis liksom i kärnan av det som vi jobbar med och hur vi även jobbar med samlingarna. Men jag kommer återkomma till det, men det jag tänkte på som jag tyckte var intressant, det var att jag vet att i Arts Council har haft minskade anslag de senaste åren och också fått väldigt många fler att finansiera eftersom de regionala och lokala anslagen har minskat. Och därför tycker jag det är extra intressant det Debra säger om att vi tog de medel vi hade. För ofta är det ju lätt att vi säger att ja, men det går inte, vi har så dåliga ekonomiska förutsättningar. Och det är också lite det som Mykas rapport, som jag vet att en del av er känner till, som publicerades här i förra veckan kring hur mångfalden ser ut bland medarbetarna i kultursektorn och också på museerna, tog upp. Nämligen att det har att göra med den låga rörligheten och ekonomiska svårigheter. Och då tycker jag ändå det är väldigt friskt att höra Debra säga att ja, men då får vi ta de medel vi har. Den utgångspunkten tycker jag är väldigt bra att utgå ifrån det. Och prata om att det handlar om att representera 2000-talets England. Vi har ju precis samma utmaning. Vi ska representera 2000-talets Sverige och världen. Mm. Tack Maria. Jag vänder mig till dig, Kiki Blom. Mm. Från VVS-företagen. Yes. Det är så spännande för oss som jobbar inom museisektorn att få bjuda in dig från en del av företagssfären och VVS-företagen, som i alla fall inte jag vet så mycket om. Ni har ju speciella utmaningar i er sektor som gör att ni har dragit igång den här stora satsningen på mångfaldsarbete. Vill du säga någonting om de här utmaningarna som ni... Ja, absolut. Och när jag lyssnar på Debra här också så tänker jag att det är såna enorma skillnader för oss inom näringslivet. Vi har ju inte något samhällsuppdrag på något sätt att driva de här frågorna, utan för vår del så handlar det ju om ren affärsnytta. Vi kan inte stå utanför så som samhället ser ut. Och ett av våra stora utmaningar, det är ju att vi har för lite folk. Det är bristyrke. Både inom bygg- och installationssektorn och VVS-montörer. Det finns inte tillräckligt, VVS-ingenjörer och så vidare. Ni behöver rekrytera. Vi behöver rekrytera massor. Vi behöver bredda rekryteringsbasen. Så det är ett av de utmaningar som vi har. Mm. Det går liksom inte att titta på 25-35-åriga vita män. Utan vi får faktiskt lov att bredda oss lite grann. Så att, och det är liksom en affärsnytta för oss. Vi måste få in folk. En annan sak är att lönsamheten i vår bransch är alldeles för låg. Den ligger på ungefär 4% i snitt. Och ska man ha långsiktig, ja, ska de hålla företagen så behöver man ligga på omkring 7%, och det gör de inte. Så att vi måste också se till att bygga för alla pensionsavgångar och så vidare. Så att det hänger ihop, och därför så har vi då bakat in det här med mångfald, att vi ska bredda rekryteringsbasen och öka lönsamheten. Och vi tror att det går att göra med hjälp av mångfald. Just det. Mm. Och med mycket fokus då på att få in fler kvinnor eftersom de bara utgör 1%. Och så
göra någonting åt etniciteten och inom branschen. Mm. När jag pratar med våra företag där ute, jag brukar ta upp ett bra exempel som de förstår jättebra. Och det är att om det inte hade funnit en handikapprörelse, då hade vi aldrig haft de här kranarna. För det är ju liksom ett nytt användningsområde. Mm. Så att, ja, men vad tänker vi då om 10 år om vi har fått in hälften kvinnor eller massa andra kulturer? Vad får vi med oss då? Mm. Jaha, så här, då börjar det klicka till lite sådär. Jaha, det kan vara bra mångfald. Det kan faktiskt föra väldigt mycket nytta med sig. Mm. Men de är otroligt fokuserade på sitt verksamhetsområde. De kan vara liksom mellan 5 och 14 anställda. De har fullt upp att få verksamheten att gå runt också. Mm. Men hur jobbar man då rent strategiskt från VVS-företagen som då blir som en paraplyorganisation och medlemsorganisation för många olika företag och framförallt många småföretag? Mm. Hur når ni ut till dem och kommunicerar och bearbetar mångfaldsplanen? Som sagt, det här är ingen enmånaderslösning att vi sätter igång ett litet projekt här nu, att nu ska vi jobba med mångfald, utan vad vi har gjort nu, vi fick loss en påse pengar från ett håll och då satt vi där på lilla kammare, 2 personer, och tyckte vi brann för en massa saker, vad bra det här blir. Så nej, men det här, vi fixar inte det här själva, vi måste ta in proffs. Så att vi har en konsult 2 dagar i veckan som har hjälpt oss otroligt mycket med sådana här praktiska saker. Vad ska vi ha för arbetssätt och hur ska vi sätta mål? Och ja, men börja sluta med att kalla det för projekt. Det här är ett koncept. Det här ska in i branschens DNA. Det är det som är så som vi försöker jobba. Det gör vi med olika dels mål, dels olika grupper som vi riktar oss mot. Mm. Så att, men vi är precis i början, vi har ingen aning om vart det här kommer att ta oss. Mm. Du pratar om grupper. Vad har ni för målgrupper i ert arbete? Grundskola, gymnasieskola, företag. Så ni börjar tidigt i åldrarna för att finna en rekryteringsbas då inför framtiden? Ja, men absolut. Mm. Vi måste börja där. Mm. Mm. Hur såg det ut när ni började skissa er en ganska nya strategi? Har den liksom delmoment och delplaner som ska utvecklas? Som sagt, det är väldigt nytt. Jag var tvungen att liksom ta med mig det här för att hålla lite grann i, för jag kände mig lite... Jag hade läst in mig ordentligt. Mm. Men en smart sak som vi gjorde, det var ju med då hjälp av Åsa Nilsson Bilme, som vi använder oss av, att faktiskt kidnappa vår vd, att göra ett statement som vi då har lagt ut och spridit precis överallt. Att från och med nu så vi representerar en kompetent bransch och vi ser på mångfald som en resurs och så vidare. Mm. Så att, han har sin bild och han har det här statementet. Nu talar vi om att det här kör vi på nu i vår bransch. Det liknar det som du började berätta också, att ledarskapet tar tydlig ton och berättar att nu prioriterar vi det här. Mm, absolut. Det är ju jätteviktigt. Det är ju den viktigaste signalen. Mm. Så är det ju verkligen. Mm. Så det har vi gjort. Mm. Spännande. Mm. Ja, jag kan bara önska er lycka till. Och som du sa, det här är inte ett projekt, ett koncept. Hur lång tid kommer det att ta att förändra sektorn? Kommer man någonsin bli klar? Ja, vi får väl se. Vi tänker 5-årsplan, 10-årsplan. Det är ingenting som kommer att ordna upp sig på en kvart, definitivt inte. Det är vi helt medvetna om och vi har jättemycket att jobba med. Alltså ibland så blir man ju gråtfärdig när man är ute bland företag. Det är faktiskt så. De är inte elaka på något sätt. Det är inte att de vill utesluta kvinnor eller andra kulturer, men de har inte tid. Det är det vi som branschorganisation måste se till att göra. Mm. För dem är det debiterbara timmar liksom. Mm. Sitta och hålla på med sånt här. Just det. Det är inte deras uppdrag heller. Så då kan jag tänka mig att ni får jobba mycket med informationsinsatser, men också kanske med aktiviteter som samlar människor i branschen och höjer kunskapsnivån. Försöka visa goda exempel. Kolla på det här företaget som anställer de här 4 kvinnorna. Nu hittar de på det här. Kolla, lönsamheten har ökat i 48%. Nej, men vad som helst. Att det liksom, vi visar på de goda exemplen. Ja. Och någonstans så läste jag också att ni instiftar ett, heter det, mångfaldsråd i sektorn. Ja, det kommer vi att ha. Det är en del av arbetsformen, hur vi kommer att ha en styrgrupp så att vi har mandat att ta en massa beslut själva. Sen så sitter jag själv i ledningsgruppen, så då tar jag med dem dit. Mm. Och det ska vara en ständig punkt i ledningsgruppen, mångfaldsfrågan. Så att vi hela tiden håller på att sanktionera och bolla fram och tillbaka hur det här ska vidareutvecklas. Mm. Och det kanske styr iväg åt något helt annat håll, men då får vi väl tänka om.
Just det. Ja. Ja, för man måste ju våga testa sig fram. Absolut. Eller hur, Maria? Har du någon kommentar på det här? Nej, jag känner att vi pratar om att det är roligt att vi kommer in med så olika perspektiv, men jag känner ju igen så väl precis det Kiki berättar också om här. Dels det här att vi är så upptagna med vår verksamhet att vi hinner inte jobba riktigt med de här viktiga aspekterna eller konceptet som nu säger. En annan sak som jag tänkte på, det är det här att ni måste bredda er rekryteringsbas för att ni ska vara lönsamma. Alltså vi måste bredda vår rekryteringsbas för att vi ska vara lönsamma, det vill säga uppfylla vårt samhällsuppdrag. Det är precis exakt samma fråga. Och då måste vi också ifrågasätta vad är det för typ av kompetenser vi behöver. Så jag skulle säga att vi har väldigt mycket gemensamt. Mm. Verkligen spännande. Maria, om vi går vidare till dig så tänker jag ställa dig frågan. Varför bör svenska museer jobba aktivt med mångfald? Det är ju den direkta följdfrågan då på det som vi precis pratade om. Att om vi arbetar på offentliga medel till för alla, precis som också Deborah var inne på att Arts Council jobbar för Culture for Everyone, så är ju vårt uppdrag också att kunna tillgodose en kulturverksamhet, museiverksamhet för alla. Och det finns många olika aspekter varför det är viktigt. En är naturligtvis demokratifrågan, att genom historia kan vi se att samhället går att förändra. Vi kan skapa möjlighet att se att det vi gör faktiskt skapar förändring i samhället. Och det är ju basen för ett demokratiskt samhälle. Det finns ju forskare som vet att många grupper i samhället nu känner inte att de kan påverka sitt samhälle de lever i eller sin egen situation. Och där är historia väldigt viktigt i det sammanhanget. En annan sak handlar ju om speglingen. Det är inte bara för att vi ska säga att vi är till för alla, utan det handlar ju också om att synliggöra det samhälle som vi lever i. Samhället som det Sverige som vi verkar i idag, den värld som vi verkar i idag, den ser inte likadan ut som när våra museer grundades i nationalistisk anda på 1800-talet och vid sekelskiftet. Och det gör att då måste vi också förändra vårt arbetssätt för att representera det samhälle som vi finns i. Och här handlar det kanske också om att museerna ska integrera sig i samhället snarare än att samhället ska komma till oss. Ibland har vi ett väldigt inifrån perspektiv när vi jobbar med de här frågorna. Slutligen är det ju viktigt att vi också berättar många olika historier, inte en enda museiberättelse, utan vi faktiskt bygger in en mångdimensionell historieskrivning där många olika aspekter och erfarenhetsbakgrunder får plats. Just det, tack. Jag tänkte höra vad du har för idéer om nödvändiga steg att ta framåt i museers mångfaldsarbete. Okej, nu kommer lösningen. Det gillande receptet. Nej, men det här är ju naturligtvis det här är ju en svår fråga. Det här är en komplex fråga, och det är ju som både Deborah och Kiki har varit inne på. Det här är inte någonting som vi åstadkommer med en quick fix. Det här är ingenting som vi löser med projektarbeten, utan det här är ett långsiktigt arbete där vi måste jobba in det här som en del av vår verksamhet. Och jag tänker att när det som är intressant med Deborah, det hon beskriver från Arts Council, det är att här jobbar man faktiskt med de fasta anslagen. Det är inte utvecklingsprojekten man testar, utan det är de fasta anslagen där du förväntas leva upp till de här mångfaldsaspekterna. Och jag tror jag kan bara gå till mig själv som museichef, att det skrämmer ju skiten ur en om den skulle få den typen av styrning. Men de facto är det ju så att när vi sätter in sådana insatser som vi kanske kan få effekter på lång sikt. Vad jag kan se när jag ser, dels när jag tar del av de rapporter som har kommit, och både Riksutställningar har ju kommit och Myndigheten för kulturanalys har kommit nu bara nu sista månaderna, det är ju att det görs väldigt mycket bra arbete runt om på museerna i Sverige skulle jag säga. Men att man börjar där det är enklast. Om man tänker sig att om man tittar på museerna så kan jag se, det här är det här är en magkänsla kommentar vill jag understryka, jag bygger inte den på någon statistik, men att man börjar med programverksamhet, för det är lättast, samverkansprojekt, utvecklingsprojekt, programverksamhet. Sen börjar man jobba med tillfälliga utställningar, sen jobbar man med spår i sina fasta utställningar, och sist kommer man till fastare utställningar där de här olika dimensionerna finns med. Det tror jag vi kommer att se nu fortsatt utveckling.
Nästa steg, och där jag tänker att vi måste jobba precis lika mycket, det handlar ju om samlingarna. För att vi ska kunna möjliggöra och berätta den här de mångdimensionerade historien, så måste vi ju också titta på hur vi förvaltar samlingar, vad vi samlar in, för att det är förutsättningen, det är ju kärnan till vilka berättelser vi kan berätta. Och sist då upplever jag att arbetet med våra egna medarbetare kommer. Att det, för det är det som vi tycker är svårast. Och det är också så att vi har förväntningar där vi kanske bygger in en viss typ av kompetens på bara som är en del av vår historia. För vi tänker, ja, svensk historia, så tänker vi etnologi och arkeologi, historia. Alltså att vi är så låsta i detta att vi vet vad vi har för kompetensbehov. Och tittar man då på akademin, vilka är det som läser humanistiska ämnen idag i Sverige? Och det är vit medelklass. Och det är klart, vill vi ha en breddad rekryteringsbas, då måste vi också fundera över, finns det andra kompetenser som faktiskt är en resurs? Precis som Deborah sa, att i kärnan av kreativiteten finns diversity, alltså mångfalden. Och då måste ju också rekryteringsbasen vara mångfaldig när det gäller vilka kompetenskrav vi har. Det är så snabbt. Just det. Hur blir vi modigare då på svenska museer? Jag kan ju bara återigen känna att hur viktigt det som har kommit upp när det gäller leadership, alltså ledarskap, cheferna måste våga gå först. Vi behöver ta fram strategier, tydliga strategier, manifest, planer och mål som vi säger att nu är det här som gäller och det är det här vi vill prioritera. Det ska jag säga, det är superviktigt. Sen så tror jag att vi måste också vara lite snälla mot oss själva i branschen, för vi är rätt taskiga mot varandra ibland. Vi måste våga pröva och vi måste våga göra fel. För vi driver ju inte den här verksamheten för kollegorna, men vi är ganska snabba att döma varandra. Så mod, högt i tak, en känsla av att kunna våga och pröva. Okej, det blir inte jättebra, men då gör vi något nytt och så gör vi på det här viset. Det tror jag också är viktigt att vi jobbar med. En lärande process där man tar nya tag och omtag. Man vågar. Mod. Tror du att det skiljer sig för stora och små museer hur man kan och bör jobba med mångfald? Jag skulle tro, utan någon statistik på det, men jag skulle tro att eller det jag vet är att har man mycket pengar är lättare att göra förändringar, det är ju självklart. Men jag skulle också tro att det är lite som Kicki pratar om, att det är VVS-branschen, att ju mindre företag, desto mer fokus är det på att göra det som vi upplever som kärnverksamhet, nämligen leverera utställning, leverera program, leverera skolprojekt. Så att man har liksom inte riktigt samma resurser att jobba med de här aspektfrågorna som vi har. Men vi har ju inget val. Vi har också, precis som Deborah berättade om att det finns i England, så har vi också en lagstiftning som säger att vi måste uppfylla de här diskrimineringsmålen. Mm. Tycker du att man ska baka in lagen lite mer i sitt dagliga arbete? Du menar att man ska prata mer om det på arbetsplatser? Ja, och kanske jobba in det mer i sina egna policydokument. Jag tror absolut att vi måste... Ja, förlåt. Varsågod. Nej, jag tror att vad är mitt svar på det? Jag tror att vi måste jobba in de här målen mycket tydligare i våra måldokument. Ja, på lång sikt. Inte som ettåriga bara, utan på lång sikt. Mm. Och det är något som jag märker att ni är väldigt överens om här. Det här är inget vi förändrar över en dag, en månad eller ett år, utan vi behöver se det här som en process. En annan sak som jag kommer att tänka på ännu när vi pratar om vad man ska kunna göra från offentlig sektor, och vi kommer ju snart här och träffa kulturministern också och prata, det här är en av frågorna vi kommer att prata med henne om, men det som, vi har ju haft lite olika såna arbetsmarknadsprojekt, accessprojektet kommer säkert några av er ihåg, och sen det här kulturarvslyftet som kanske inte fick samma effekt riktigt, men man skulle ju också kunna tänka sig att man tänker sig ett mångfaldsaccessprojekt som hjälper oss att få in, för det är också, det visar sig att ifrån accessprojekt så skapar det väldigt mycket nya fasta tjänster. Det här skulle kunna vara ett sådant sätt att skapa nya arbetstillfällen där vi har möjlighet att ha en annan rekryteringsbas. Just det, ett väldigt konkret förslag. Tror du att politiken i Sverige kan hjälpa till på fler sätt att boosta mångfaldsarbetet i museisektorn? Ja, alltså man skulle kunna tänka sig den typen av arbete på Statens kulturråd, kanske som man gör på Arts Council. Jag tyckte jag såg Staffan här någonstans. Har vi Staffan här? Ja. Så det får vi Staffan svara på. Sen är ju inte vi så där jätte... Alltså, helst vill man att man ska kunna jobba med morot. Det ska finnas incitament att göra de här sakerna själva. Men får man ingen förändring så är det klart att det är värt att titta på andra sätt, tänker jag. Ja.
Tack ska du ha, Maria. Mycket intressant att ta med sig och reflektera över det här. Deborah, I know that you have been to Sweden a few times now. We tend to engage you in our diversity discourse and debate. Yeah, I don't know why, but yes, you do. We like you. It's been happening. Yes, it's happened quite a lot. Yeah. Twice in a month, which isn't bad. But yes, I was in Malmo at the before the biennial. Yes, a month ago. So yes, I was. But yes, I think what is offered me is an opportunity to reflect and think a little bit about, you know, the sort of similarities and what's happening with Arts Council in England and the past year in particular, and what I'm seeing in Sweden. And so I ask you to reflect once again. Go on then. Let's see. I think change is occurring. I think we sometimes get wound up and wind ourselves up and go, nothing's happening, nothing's happening, nothing's happening. But it is. I'm seeing difference. I'm having different conversations to conversations I was having 2 years ago when I came over, to 4 years ago when I came over before that. I think there's something about knowing where you are on your own journey. You know, for me, this is quite easy because it's a way of working that I've had for 30 years. For some people, it's, you know, it's 30 minutes. Yeah. And I think we need to, you need to acknowledge that. Don't try and do everything at once. I think that's, you know, really focus and prioritize and find something that you believe in. You know, as Kiki said, and that you know, it is the concept that is going to take you further than a stop and start approach. I think what is interesting and what is interesting to watch, especially at the moment, change is really, really difficult until you see it working. So find ways to see it working. That will make it less difficult for you. Don't reinvent the wheel. You know, there are other models out there, whether that's in the UK or in America or in other parts of Europe. There are other models that you can find ways to work, but at the same time, don't assume that that's the right way. The right way is the best way for you. As a culturally, economically, socially, and culturally, that's really important. There's no quick fix. It's not going to change overnight. There are two things. I'm a big fan of the West Wing. And I watch it continually whenever I get depressed around any of this stuff. I put the West Wing on, and I have particular episodes that I like. But there's one episode where Michael Sheen, as President Bartlett, they're talking about this, you know, there's this long discussion about bartering and what people are trying to get money from the government that they don't want to give and all the rest of it. And at one point in there, he says, sometimes you have to throw an elbow. And that's sometimes you have to do something that nobody expects you to do. And do it in a public space, in a public arena, and everyone will remember that moment. So think about the moments that you can throw an elbow. Not literally, obviously. I'm not suggesting that you start beating people up randomly, because that would be inappropriate. And I wouldn't come back to Sweden. But I think, really metaphorically, just think about elbows and what you can do with them. And finally, I'd say, if you wait for someone else to do it, it'll never happen. You need to start somewhere. You have, but I think, you know, nationally you have. I think at a local level, someone needs to start. Someone needs to take the first step. And it kind of needs to be you guys. Because if you're waiting for someone else, it won't happen. That's kind of me reflecting on Sweden, really, for the past 4 or 5 years that I've been coming over. Thank you. I hope that makes sense. It does. Thank you. Thank you for the good advice. I will turn to Kiki. Kiki, när du har lyssnat nu på Deborah och Maria, känner du att företagssfären har någonting att lära sig av hur man jobbar med mångfald i kultursektorn? Det tror jag alldeles säkert, och mycket fler likheter än vad jag tänkte från början. Och sen ganska hoppfullt också, man känner att ja, men vi jobbar faktiskt från väldigt många olika håll. Förr eller senare så måste det väl här sippra ner till oss allihop på något sätt.
man inte ger upp med det. Så det, är lite, det känns väldigt skönt, tycker jag. Att vi alla jobbar på vårt hörn, men är del av en större massa. Jag tror det. Sen tänker jag, när jag har stått och filosoferat lite grann här nu vad gäller museer, nu bara, alltså, jag kan ingenting om er bransch. Men alltså, att använda civilsamhället väldigt mycket mer. Det finns otroligt många grupper som vill frivilligt arbeta och som brinner för en massa saker. Kan det vara något bra? Ja, det är ett väldigt konkret råd. Ja. Och vi vet att vissa museer gör det och vissa kan behöva börja bjuda in i större utsträckning. Ja. Det är en bra idé. Tack. Maria, vad tar du med dig från det här seminariet idag, tror du? Ja, samverkan har vi varit inne på här. Jag tänker faktiskt mycket på det som Deborah sa här precis, nämligen att förändring funkar bara när förändring syns. Så börja med det som syns. Och det tycker jag är ett bra utgångspunkt. Att våga börja någonstans och göra saker som ger effekt. Men framförallt att det här är ett långsiktigt arbete. Vi får inte bara tänka att vi ska göra det nu, för just nu är det väldigt mycket mångfald i våra debatter. Utan vi måste jobba som samhället ser ut. Och då tänker jag på så här Buddha-citat som jag inte riktigt kommer ihåg exakt hur det är, men jag tror att han sa ungefär att det finns bara två sätt att misslyckas på vägen till sanning. Det ena är att inte gå hela vägen, men det viktigaste är att inte starta. Och det är väl det handlar om. Vi måste starta. Tack. Då så tänkte jag öppna upp för frågor eller kommentarer. Karin kommer att gå runt med mikrofonen så ni får tala i den. Och börja gärna med att presentera dig, vem du är. Har vi någon? Där har vi en fråga. Hello, my name is Osiel and I come from the Swedish music organization Selam. A lot of the solutions and the focus at this seminar has been about institutions, and I understand that. The situation here is critical. We have been debating this for 30 years now, so we're aware that there are no quick fixes, but things need to be now and to be done and now. So still going on with solutions and examples, because practices exist. Can we find more examples involving also the independent culture actors? Because at least here in Sweden, those have been the most progressive when it comes to inclusion and to having a culture expression that still represents diversity. The museums, especially taking into account the last survey that was published this week, are among the last ones to join this train. So can institutions be more forced and conditioned to work more with the independent sector as collaborators? Could that be a solution to take into account as well? Thank you, Deborah. Your comment, please. I mean, as I said, I only had 8 minutes, so I couldn't tell you everything I was doing. But I think one of the things with some of the smaller organizations that we do invest in, whether on a regular basis or through an open application process, is that a lot of them are diverse-led already, so they have this practice already. And one of the things that we're looking at over the next year, in particular, is how to share that best practice. So actually bringing in the smaller organizations, the independents who are doing this already. There's an organization, for example, called Attitude is Everything, who work in music, but what they do is they make festivals accessible to disabled people. And you know, Glastonbury's just finished, and that's the biggest festival that they work with in the UK. And I know one of the staff members has been over in Denmark and Norway recently sharing best practice there, and I know he wants to come to Sweden, so I will definitely encourage him to come over here. But there are smaller organizations who are doing this, who do have best practice, that we need to, you know, it needs to be a circle, not a straight line. And I think encouraging some of the bigger institutions to learn from their smaller counterparts is a big part of what we're trying to do, with encouraging them to think about goals that they set, who they work with, when they work with them, how they work with them, and how they collaborate. You know, do you just bring somebody in for the sake of it because you want to do something about race at this moment in time, or do you have a long-term conversation with somebody, build a relationship, develop a project, a program of work, or a project that you want to do?
and then make that work? And then how does the learning stay? And who learns from whom? And also the other thing I will say that I think is really important is paying people for their expertise. I think the worst thing that has happened, which is probably some of the 30 years, is that there's not necessarily been the investment and the commitment to diversity, which means you pay for expertise. You pay for what you don't know, which you do with an accountant, you do with anybody else, any other skills that you need, you pay for it. So treating it as an expertise, a specialist area, and paying accordingly for it is also something that we need to be thinking about in the cultural sector. That's a good reminder, thank you. Mm. Någon annan som vill kommentera på det eller ska vi ta in? Vi bara håller med. Håller med. Mm. Har vi fler frågor eller kommentarer? Ja, det är lite mörkt här i salen så jag har lite svårt. Men det är väl jättebra, alla är så överens och går hem nu. Nu har vi Staffan Forssell för Kulturrådet som vill ställa en fråga eller säga någonting. Hej Staffan. Hallå, jag är inte till Maria. Jag kommer just från ett annat seminarium när kulturanalys, kanske några av oss var där också, presenterade mångfalden i vårt kulturliv och de regionala museerna var sämst. Vad ska du göra åt det? Ja, det är ju en jättebra fråga, Staffan, vad jag ska göra åt det. Jag fördelar ju inga bidrag till de regionala museerna, vilket möjligen annan. Nej, men det är en viktig fråga. Jag får... Ja, men det är bra, det är bra. Jag var tyvärr inte där, så jag vet inte vad du sa. Nej, men jag såg också det, och som tidigare regional museichef så är det klart att det smärtar ju särskilt att se det. Men den förklaring som jag har förstått var där är ju att man har så väldigt lite rörlighet, att det är svårt att rekrytera, för att den här rapporten som Staffan refererar till, den handlar ju framförallt om hur våra medarbetargrupper ser ut. Och att som en annan rapport som också kom denna vecka ju, som handlar om länsmuseerna och de regionala museernas ekonomiska situation visar, så är det ju väldigt tajt, och därför är möjligheterna för dem att göra stora förändringar små. Men jag skulle gärna vilja säga som Deborah sa här, vi får ta de medel vi har. Och då får man väl verka för att försöka använda de resurser vi har på ett sätt så att det ger utslag. Och det är ju inte bara ett ansvar för bidragsgivare, utan det är ju ett ansvar för huvudmän, för styrelser, uppdragsgivare och framförallt för chefer, skulle jag säga, att gå först i det här arbetet. Det är klart att vi inte kan åstadkomma något om inte cheferna går först. Jag kan passa på bara kort förhandstipsa att under hösten så kommer en fördjupad studie av länsmuseernas situation att presenteras av Riksutställningar, och det hoppas vi ska kunna bidra som underlag till att också fortsätta och fördjupa de här diskussionerna. Mm, en till fråga. Vem är du? Hej, Sofie Nyman heter jag. Arbetar på Historiska museet och har Maria som chef. Jag kommer också från seminariet som Myka höll kring detta med hur det statistiskt ser ut i vår bransch, och en sak som de har kommit fram till, det är att styrning och uppföljning av våra uppdrag till kulturinstitutionerna, kanske också delvis då, museerna, bör ses över i de frågor som rör mångfald. Men jag upplever ju också att, och den här frågan är ställd till dig Maria som överintendent, men också till er andra som möjligtvis sitter på den typen av poster, att det också finns en rädsla kring att få en ökad styrning. Du skojade lite om det, så här, oh, hjälp, man vill ha den där armlängdsavstånden, men var ligger faran att faktiskt få det på sitt bord, att jobba mer initierat med de här frågorna och ha en kraftigare styrning från våra huvudmän, oavsett om det är regionalt eller statligt eller kommunalt. Så jag tänker att både du kanske kan svara på det, men också om det är några andra generaldirektörer eller liknande i församlingen. Då ska jag göra det, Sofie, och då ska jag bara också vara väldigt tydlig med, nu tar jag av mig riksförbundshatten och sätter på mig överintendenshatten. Jag tycker att det är bra med tydliga mål som arbetar på en institution. Sen så är det väl så att alla vi, oavsett om vi är högsta chefer, avdelningschefer, enhetschefer, projektledare eller bara har ett viktigt jobb i någon annan funktion, så vill vi kanske inte ha så hård styrning.
Och då tänker jag att det vi måste skapa då är ju tydliga mål som skapar en ram för tydliga och flexibla arbetssätt. Men där vi följer upp att vi når resultat. Det är väl det handlar om. Och då tror inte jag att vi behöver vara så rädda för styrning. För då är det mera en tydlighet i målsättningen med verksamheten. Och det är också lite det som Deborah berättade från Arts Council-sättet att jobba. Man sätter upp mål, men man talar inte om hur det ska göras eller på vilket sätt, utan man följer upp resultatet och effekten av det som har gjorts. Och det ger ju då en stor frihet, skulle jag säga. Tack Maria. Om det är någon annan här inne som vill svara på det också, så har vi tid för en kort kommentar. Vifta nu i så fall. Då har vi möjlighet för en snabb kommentar här. En snabb kommentar och sen går vi över till sista frågan. Okej, det är en fråga till. Ja. Okej, vi får jobba snabbt nu för klockan är 1:01. Ja. Hej, vem är du? Här är mikrofonen. Hej, Astrid Assefa heter jag och jag deltog i det här samtalet som det har hänvisats till tidigare idag. Det som är, I go over to English. Hello, Debbie. You're not talking about power. Because there has to be a change of power, and there are some people who have to leave their places if there's going to be a change in the museums too, the people working. And in theater and film where I work, there is a lot of resistance. Of course, people care about what they have. And they are afraid that the others who have been discriminated against will now come and take their place. I would like comments on that from all of you. I mean, it's different with the VVS because you don't have people enough. It's not so different. Jag tänker på hur man vill kvotera in kvinnor i styrelser till exempel. Det är en väldigt sån sak. Thank you so much. Quick comments. Yeah, just to say, I think you're right, obviously. But if you tell them that you're coming to take their power, they put the barriers up, so you don't tell them. It's really good. Very simple. Now, I think it's also that if we have to see diversity as a positive resource for the work we do. And I also see that in the future, we have a big difference coming up, especially in the museum sector, where a lot of people will actually retire. So there will be a big change quite soon. Okay, thank you. One very last question. Hello, who are you? Very quick. Sarah Anwar, Diversity Group. I have a question for Deborah. That was very interesting when you talked about how you started from a point of where you had statistics to do with ethnicity and gender, and it's a bit sensitive working with measurements in Sweden. There's a lot of dialogue both in the public and private sector. Can you share some concrete tips around how you use statistics and how you follow up? I think there are two ways, and one is a not call them statistics. I think no. Fair enough. For me, the best way is to encourage people to identify and to move away from labeling. External labeling will always prove problematic and will always polarize your communities that you're working with. Encouraging people to identify and how they identify. And in the cultural sector, we have so many tools to be able to do that. That really isn't difficult to do. And then how you frame it, within what context you're framing it. So do you frame it within, we are trying to make sure that we have, as both Maria and Kiki have talked about, enough resource so that we can actually function, so that we can actually grow, so that we can actually still be the leaders in what it is we are leading in. Or are we looking at taking over a particular area, technology, for example? If you look at the gender statistics in technology, the amount of young girls you could encourage at the age of 7, so that when those people pass away or move on, whichever comes first, there will be more young girls available, more women available, than there will be men available, or at least matching that. So you're looking at how you contextualize people's identity, and that makes it something which is about power, about growth,
about inspiration, about future, and not about past. And I think a lot of people use statistics in a very, you know, there are lies, damn lies, and statistics is the saying, but people use them in a very negative way, and think about the positive way of using that. Thank you so much. Thank you, Deborah. Tack, Kiki. Tack, Maria. Tack alla som har tagit del av det här samtalet idag. Det här är ett samtal som helt klart kommer att fortsätta. Och det ska inte bara snackas, det ska göras också. Jag vill tacka Gotlands museum för möjligheten att vara i den här vackra bildstenssalen. Och ja, jag har tyckt att det har varit riktigt givande att få höra era om era erfarenheter och era tankar och tips kring hur man tar mångfaldsarbetet framåt här och nu och faktiskt en hel bransch och sektor. Så tack så jättemycket. Thank you. Tack.